Norges natur er jo fin fra før av. Vi går jo til Trolltunga eller... Altså, om det er naturen eller om det er noe annet på veien som er flott å se på, så er det nett samme for ham, egentlig. Motivet var jo allerede laget da jeg malt for flere år siden. Men så har jeg ventet på å bruke det for jeg ønsket å gjøre til noe stort ut av det. Og dette hadde jo jeg sett og steg. Ja. Og da sa jo jeg da med en gang at jeg tror hun hadde vært fin der oppe på møllene. Da at motivet er plassert på toppen av fjellet, på en vindmølle. Da er prikken over igjen der. Nå skal ikke vi sette oss for eller mot eller noe mot disse møllene, men folk har jo sine egne meninger på dette. Og jeg synes uansett hva folk tenker om vindmøllene, så bidrar dette til noe positivt. Jeg har jo lagt det for å inspirere og ikke for å provosere. Ja, dette er jo ikke sånn egoistisk malt der en kun ønsker oppmerksomheten på navnet sitt. Dette er jo mer noe for de som betrakter det. Tenkte masse på konsekvenser, men som vi sa tidligere, så er det bedre å spørre om tilgivning enn tillatelse. Og vi tenkte jo også at vi lager jo noe som er fint, som skal være fint å se på. Vi hadde jo lyst til at folk skal komme seg ut og opp og se på det. Folk sender oss jo bilder nå av at de drar med ungene opp og... Jeg tenker da det var en positiv ting, vi hadde lyst til å lage noe positivt. Ja. Så da skubbde vi de konsekvensene litt til sies. Motivet da viser jo en liten jente med sommerfuglevinger. Og jenta er lillesøster mi. Barn, de betyr håp, og sommerfuglene, de fargerike sommerfuglene, gir meg assosiasjoner av liv, lykke og kjærlighet. Du blir jo glad når du ser dem, og så står det små ting inni dem som du kun ser på nært hold. Hun er superglad for å kunne være modell til kunstverkene mine. Jeg tror jeg har 4-5 bilder av henne. Og skryter selvfølgelig av det på skolen. Det er hun som har de beste ideene. Det var hun som hadde ideen en dag jeg var på besøk. Så kom hun bort til meg og spurte om Alexander, jeg har en god idé til et kunstverk. Så holdt hun hånden sånn og blåste ut og sa at ja. Det var hele hennes idé egentlig. Ikke å få det opp på vindmøller, men selve motivet var det. Noe av det som er kjekt også er at
motivet, stensilen är planlagt. Någon får detaljer, men där checkar jag då på en måte, där lite extra du tillför upp på där igen. För då har du egentligen fritt spelrum till att leka dig. Där folk tror är den sista sommarfuglen på högra sidan, där är egentligen en möll som är svart och vit. Och den har detaljer som ska visa döden och har en hovedskalle i mitten och ett skelett som breder sig ut nedöver. Där ska representera döden och det andliga i efterlivet. Första turen man hade upp var 15 januari. Så det var ju bitande kallt. Vi skulle egentligen göra färdig 15 januari, men vi hade dött där med fortsatt. Ja. När jag målade så detta är helt inne i bobblor, så glömmer jag allt annat. Så det var goda perioder för mig där jag glömt att det var kallt i det hela tatt. Och jag smörte handsken inte för att bruka det som pensel och ångrätt på någon sätt när det ser vi igen. Ja, men med en gång jag skulle ta en liten paus eller spisa. Kallt som fan. Men man måste måla på skift. Som sagt så var det nästan på punktet till att man fick kunna få typ på termider. Det var det. Jag var lite rädd för oss på ett sånt tidspunkt här. Ja, det som var perfekt då var ju att det är egentligen en väldigt populär turplats. Men att göra det på vintern, sånt som jag gjorde, då var det ju ingen som gick förbi. Jag fick jobba helt stille. Jag tvivlade på att någon såg det från tidsrummet mellan 15 till 25. Så då kom jag tillbaka till Malekosten. Och så har vi egentligen bara väntat något till snön har tint och lurt på om man ska få några reaktioner. Är det någon som går upp där? Är det någon som ser det? Får detta med sig när de går förbi? Och så plötsligt så tar det bara helt av och det är folk ifrån Bergen, Husnes, ja, hela regionen så kommer och bara för att se på konstverket. Så det är ju fattligt käckt. Jag var i möte med han inne, grundägaren av Mittfjället. Och han förklarade mig att de täller lite hur många som drar på tur där för de olika månaderna. Och det hade varit flera tusen uppe där och sitt de sista månaderna. Så där säger jag att engagemanget är stort. Kanske lite extra käckt i dessa tider också. Corona härjar, att folk har kan sätta sig ett mål med att komma sig ut och kanske ta en kik på kunstverket. Jag är väldigt glad om att där borta är bra. Det har ju bidrat till en bättre folkhälsa. Det är ju också normalt sett inte så mycket långt i fjällen. Man har dragit med sig hela familjen och kunnat upp där för att se vad man vill. Det är stas. Det är väldigt tryggt. Om det kunde en gång eller om det plötsligt ser att wow, naturen här är ju faktiskt något man måste uppleva på nytt igen. Det var kanske lite av mönstog när vi målte det. Det var ju att engagera folk till att komma sig ut och kika. Det är crazy fint. Det är crazy fint där. Själv när det är dålig vär så är det skickligt flott. Ja, det är det faktiskt. Så man anbefaler alla att ta turen upp. Jag kan ju börja lite där jag kom in. Men jag var väldigt osäker på hvordan detta ville slå an. Det har varit massa konflikter och lite konfliktfyllt runt hela vindmølleparken. Så jag var lite osäker på hvordan folk ville reagera. Men då folk började posta det här på Instagram och Facebook och nyhetskanalerna tog fatt i detta här. Så såg man att det var överväldigande massa positiva tillbakemeldingar på detta. Jag är ju inte för vandalism eller härverk på något måte, men detta här är jag menar att det här är ju inte vandalism. Och utifrån kommentarer man har sett och på detta här, tillbakemeldingarna, så är ingen som menar det heller. Om jag ska bli hängt för att prova att göra andra glas så är ju det lite tufft.
Ja, alltså det kunde ju blivit en turistattraktion att det här med Inuay. Det är så stort och flott att det är att köra makan på hur flott det är faktiskt. Stolt över Alexander. Det är mig glädje då att folk kommer se mer ut i naturen och beväger ut på sig. Och folk blir engagerade nu när det inte är så massa engagerar sig över. Och det hjälper ju på hälsa då, och mental hälsa och gå på tur. Det ska slita sig lite ut. Det är gott då. Ja, jag följer att Alexander har bidragit massor till att få gatukunst i Nye och då helt sedan startat galleriet sitt tillbaka i 2017-2018. Mm. Så det har blivit en liten gem. En del som vill i kontakt med oss på grund av olika samarbete och olika presentationer i klasser och sånt angående gatukunst. Och nu ska vi köra bort till Oslo. Få snacka med magasinet Kunst och ha ett intervju med det. Så det är ju inte bara folk lokalt så syns att det här är kul då. Man kan sån worst case liksom det ska bli mål över sätta. Man lägger ju inte sprayboxen ner där likaväl, men men jag tänker att nu har i alla fall folk fått sitta. Och men jag antar inte att så många skulle glädja sig över det. Så visst i Malmö över det så blir det ju en del folk trist. Men det är ju då blir ju ja. Nej, då blir ju inte mitt problem. Det blir mitt problem. Tänk så många jag har gjort trist då. Så jag syns jag har varit otroligt lätt om Fitchar eller Vindmølleparken vill måla över det här med kvitmaling då. Speciellt det här var ment som en gave från Alexander till Vindmølleparken och folket som liker att gå tur där. Vad var den ena kommentaren med hade hört om att det blir som när de fjärna Picasso-väggen i Oslo? Nej, men Vindmølleparken, worst case visst de maler över det, så då må man bara lägga ner svärdet, tror jag. För det har varit väldigt hyggligt med oss när man snackar med dig. Självklart kan jag inte säga gön på med gatukunst. Då hade jag sett att alla dessa gatukunstnärerna jag känner kastar sig över och tänkt öppna läret, ja. Sedan. Men visst, jag hoppas att de går med på detta kompromisset mitt om att detta ska förstå. Men att självklart är det inte grejt att alla bara, andra bara tar sig ut lite grann. För de är ju klara på att detta här inte i bund och grund var lov, men alla man snackar med från vindparken och kommunen har egentligen sagt att de är väldigt glada för att komma. Jag tänker egentligen bara att det blir sån kunstdebatt i aviser och sånt där öppnar egentligen bara ögonen till folk mer runt kunst. Det kan aldrig bli för mycket. Det kan inte så. Det skapar ju att unga får det med sig och folk snackar om det runt middagsbordet. Det ger att folk må engagera sig egentligen när det är det offentliga rum för folk. Det är ju lite av det när det faktiskt är på tursten där. Alltså.
har alltid vært en del av planen. Jeg synes det er barn og unge i seg selv. Det er inspirerende å se de lære ting. Og jeg håper at dette kan dra frem barn, unge eller eldre til å... Jeg vet ikke, kanskje tørre å vise seg litt frem med kunsten. Mange, alle som lager kunst, er som oftest litt usikre på seg selv. Eller ikke på seg selv, men på bildet når det kommer med til å si at dette er meg. Sant?